Linus Lundqvist, jag har haft den stora glädjen under åren att prata ganska mycket med dig, men frågan är om inte det här är det trevligaste samtalet vi har haft hittills. För nu är det klart. Full säsong klar i Indycar nästa säsong, med start nästa säsong ska vi säga. Ett flerårskontrakt till och med på plats med inga mindre än Chip Ganassi Racing. Linus, det här är en stor dag, stor grej i din karriär naturligtvis. Berätta vad det här betyder. Det är helt otroligt, det är magiskt. Det är faktiskt svårt att sätta ord på hur stort det här är och hur mycket det betyder för mig. Jag menar, det har varit en väldigt, väldigt lång resa. Inte bara de senaste åren, utan alla åren innan dess som ledde upp till att vi hade möjligheten att sitta här idag. Det är verkligen en dröm som går i uppfyllelse. Först och främst att kunna bli en professionell racingförare, att sen få köra i ett mästerskap som Indycar, och att få göra det med ett team som Chip Ganassi Racing. Det är så mycket, det är så stort, det är väldigt mycket känslor som man har gått igenom här nu senaste tiden. Men just nu så är jag bara extremt glad och väldigt, väldigt tacksam. Berätta om just det du själv tangerar den senaste tiden. Det är trots allt det som har lett fram till den här fantastiska möjligheten för din del. En intensiv månad minst sagt, augusti för din del. Tre starter i Indycar på väldigt kort tid, genomförda med bravur får man säga. Kan du berätta från ditt perspektiv vad du kan om hur den här månaden har sett ut och vad som egentligen har lett oss hit? Ja, det har varit den mest intensiva månaden i mitt liv, skulle jag säga. Med som sagt tre Indycar-starter, och det hela byggdes ju upp med att jag inte hade någon styrning alls i år och satt ju vid sidlinjen. Det var inte roligt alls, helt ärligt, utan väldigt, väldigt tungt. Sen då att få samtalet och frågan om att göra min Indycar-debut tillsammans med mig och Shank Racing väldigt sent in i mästerskapet. Men jag kände att jag har försökt hålla mig liksom i så bra form som möjligt, så ifall möjligheten skulle komma upp att få köra ett race så var jag redo. Det var det jag sa till mig själv, att okej, det här är din chans. Och jag gick in i det racet dels med vetskapen om att det här kommer att vara det svåraste du någonsin har gjort, men också vetskapen om att det här är också din chans att visa upp vad du kan och vem du är inför inte bara mig och Shank Racing utan för hela Indycar-världen. Så jag visste ju att pressen var ju stor, att presterar jag så kan det bli väldigt bra, men gör du inte det, då vågar jag nästan säga att då kanske det kunde varit karriären över. Så jag gjorde ju allting jag bara kunde för att komma så väl förberedd som möjligt, och hade ju en kanonhelg, helt ärligt. Det var ju väldigt, väldigt tufft, men jag tyckte att vi gjorde ett bra jobb samtidigt som jag avslutade racet med att sätta bilen i muren. Där och då så kände jag helt ärligt att där kanske var, nu är det över. Jag hade min chans och jag brände den. Men ganska snabbt efter racet så insåg jag att min telefon började ringa rätt mycket, och jag insåg att det kanske inte hade varit ett så dåligt debutrace ändå. Jag fick då möjligheten att även köra helgen därefter, och jag valde att skärma av mig lite från pratet som började hända och bara försöka fokusera på Indianapolis, för jag vet att man är bara så bra som sitt senaste race, så jag behövde ju backa upp det då på Indianapolis. Och jag tyckte att vi gjorde ett bra jobb där också. Sen så fick jag även möjligheten att köra Gateway. Bara det att få göra min Indycar-debut samtidigt som snacket inför nästa år trappades ju upp med ett antal tusen procent. Allt det här innebar att det var väldigt, väldigt hektiskt, men som sagt den roligaste månaden av mitt liv också, ska jag säga. Kan du gå in lite mer kanske då i hur det här med just Chip Ganassi Racing dök upp? Insatsen i Nashville har du varit inne på själv, såklart uppmärksammad och anmärkningsvärd. Det här är ett team vi pratar om nu som har vunnit Indycar-serien 14 gånger, som har vunnit Indy 500 5 gånger. De har giganten Scott Dixon i sin lineup, kommer vinna årets mästerskap också om några dagar bara. När man får ett samtal ifrån dem, hur går tankarna då? Och hur långt i förväg har de här samtalen ändå pågått? Du har ju i flera års tid nu
befäst dig på den amerikanska scenen. Introduktionen 2020 i Formula Regional Americas, och sedan dess har du varit på den amerikanska kontinenten, tävlat i Indy Lights och vunnit det. Men hur länge sedan hade du din första kontakt med just Chip Ganassi Racing? Det är nog ändå ett par år tillbaka. Jag tror mitt första år i Indy Lights var första gången jag hade kontakt med dem. Och jag skulle säga så här, att jag har ju tjatat och legat på de här teamcheferna i 2 och 2,5 års tid. Och vanligtvis så har det ju fungerat, jag har ringt upp dem. Så nu när faktiskt det var de som ringer upp mig, redan där så känner jag att okej, nu har vi gjort någonting bra här. Men som sagt, det här har ju varit en väldigt lång och utdragen process, ska jag säga, under flera års tid. Att försökt först jobba upp en relation och ett förhållande tillsammans med alla de här teamen. Men sen vet jag också att det är extremt tufft. Jag menar, vi försöker ju slå oss in på en av de tuffaste racingserierna i hela världen. Så trots att man även har resultat bakom sig, man har en bra relation, så innebär det inte att man får en sits, utan det är mycket som ska klappa, dels med timing och mycket annat. Men jag tror att som sagt, efter Nashville där så hade vi mycket rätt på vår sida, det vill säga att jag hade relationen med de flesta teamen, och sen när de väl då fick se mig på banan i den stora serien, så tror jag att de fick ett bevis att okej, den här killen, han kan köra på riktigt. Även om vi har sett honom i juniorserierna så verkar han funka liksom i den stora serien också. Så jag tror att därefter så fortsatte ju samtalen på en lite mer seriös nivå. Nu kan vi sitta här idag och säga att vi har ett kontrakt med dem. Ja, det är naturligtvis en helt fantastisk situation, och din resa i sig tycker jag är värd många, många spaltmeter. Jag skulle vilja backa bandet och ta dig själv med lite grann längs minnenas aveny till ett flygfält i Skövde våren 2015. Ditt livs första tävling i bil, Formel Renault 1,6. Om du sätter dig tillbaka in i den bilen, sätter dig på startplattan i Skövde, minns du den stunden till att börja med? Kan du visualisera den här och nu? Inte just stunden där jag sitter i bilen, jag minns stunden i racet dock, minns jag mycket väl. För det var också en sån, jag ska inte säga att det var en sista minuten möjlighet som kom upp, men förberedelserna inför den säsongen var inte optimala. Så vi kastades in lite i hetluften och som sagt, det var ju det största steget jag hade gjort då, att gå just från karting till formelbil. Och jag ska inte ljuga, det var lite samma känsla som när jag satt på Nashville-griden och började köra det racet, att mindsetet var egentligen kör så fort du bara kan. Även om du inte känner dig helt 100% bekväm i allting, varken bana eller bil, att du liksom hade riktigt kontroll, ska jag säga. Om jag inte minns helt fel så tror jag att vi hade snabbaste varv i något av racen på Skövde också. Stämmer, stämmer. Så lite så här. Liknelsen finns det faktiskt till Nashville-racet, att själva känslan var liknande. Men naturligtvis så under väldigt olika omständigheter. Och det är kul att ändå tänka tillbaka lite på den här tiden, för där och då så var drömmen och målet om att bli en professionell racingförare väldigt, väldigt långt bort. Så att faktiskt här och nu kunna sitta och titulera sig som det är magiskt. Ja, tack. Du besvarar min nästa fråga, nämligen om du hade kunnat tänka dig ens där och då vad du skulle gå igenom sedan dess. Jag hade själv glädjen att vara där den där dagen, den helgen i Skövde. Och det är några år sedan. Det börjar snart bli 10 år sedan. Det har runnit lite vatten under broarna sedan dess och nu sitter vi här. Du är Chip Ganassi Racing-förare i Indycar. Men om du skulle ge dig själv någon form av råd då, utifrån vad du vet idag, vad skulle det vara egentligen? Jag hade sagt hoppa av, hitta på någonting annat, börja spela fotboll eller någonting. Nej, det hade jag inte, utan jag hade sagt ett par saker. Som sagt, det finns ju väldigt mycket man hade velat sagt till 15-åriga Linus Lundqvist. Men jag tror först och främst det är att tro på dig själv, tveka inte, utan gör vad du känner är rätt. För det är som sagt, det är ditt liv, det är din karriär. Och i slutändan så måste du liksom ändå kunna tro på dig själv. Så det hade varit det första jag hade sagt. Och det andra jag hade sagt, det är att det absolut viktigaste, det är att vinna. Det är regel nummer ett.
fortsätt med det så brukar det kunna lösa sig. Och det är helt ärligt så mycket av min karriär har sett fram tills nu, att många osäkra delar. Jag menar, jag har aldrig gått in i ett mästerskap, tror jag, med vetskapen om att jag faktiskt kan avsluta det, utan det alltid saknas budget eller vad det nu kan vara som gjort att man har behövt prestera, gått in och vinna för att försöka få lite uppmärksamhet och försöka få förtroendet för teamet att även om man inte har full budget så kan man fortsätta köra säsongen. Så det är som sagt, med den vetskapen så hade jag tryckt in det i Linus Lundqvist, den på Norge gärna. Och Linus, jag har ju den stora glädjen att ha fått följa din resa på ganska nära håll, så jag vet ju verkligen vad du pratar om. Och den resan du har gjort är ju lite som en saga, faktiskt. Det är en osannolik väg mot toppen, men alltid faciliterad av just förmågan att vinna, leverera med små resurser, ganska dåliga förutsättningar, precis som du säger, ofta sent in i mästerskap, inte speciellt mycket möjligheter till försäsongstester. Ta bara steget till USA när du anlände till kontinenten en vecka innan första racet och sen vann direkt på Mid-Ohio. Den där typen av insatser, att alltid kunna leverera under press. Jag skulle vilja hävda, jag skulle nog kunna nämna två, tre tillfällen, konkreta tillfällen under din karriär, när enskilda helger har krävt segrar för att det här skulle kunna fortsätta egentligen. De helgerna har du alltid levererat som bäst. Och det skulle jag vilja hävda en stor anledning till att du sitter där du sitter idag. Skulle man rent av kunna säga så här i efterhand att även om det har varit en tuff väg för dig hit, så har den också förberett dig kanske för den där stunden i Nashville. Den där stunden där den stora chansen till slut kommer. Man måste kunna ta den. Det är nu eller aldrig. Din resa har varit jobbig, tuff, men kanske om man blickar tillbaka på sista raden också ganska givande ur det perspektivet. Nu sitter du trots allt här idag som en av förarna som Chip Ganassi Racing vill signa till sitt och har signat till sitt huvudprogram i Indycar. Hur ser du själv på det där med att faktiskt tvinga sig själv till överprestation för att sätta sig i den där slutliga sitsen som du nu har greppat? Ja, i mitt fall skulle jag nästan vilja säga att den har varit nödvändig för att när möjligheten väl då kom upp i Nashville, att vi kanske hade möjlighet att prestera. För som du säger, och jag var ju mycket väl medveten om pressen som ingick med att göra det racet och även vad det innebar för framtiden. Och som du säger, på något sätt så har den pressen alltid funnits där av att tvingats prestera. Och det var lite intressant, för många år sedan så läste jag Usain Bolts självbiografi, och han var en person, han sa det själv, att jag presterar bäst under press. Och på något sätt så har jag ändå relaterat lite till det där, för jag, som sagt, och det kanske har varit under så många år att man har behövts göra det, att nu känner jag lite liknande, att jag tycker om när det är större press på mig. Och den största pressen av allt kommer ju oftast från mig själv. Men det är också för att jag är medveten om vad saker och ting innebär och situationen man är under. Och som sagt, där och då så är det inte kul, utan helt ärligt så är det skittråkigt. Jag menar, den bästa möjligheten är ju att få en bra försäsong och så mycket tester som möjligt, och då hade man kunnat komma ännu bättre förberedd. Men möjligheten har inte funnits där, så alternativet har varit att komma in och prestera. Det har liksom inte varit något annat sätt för mig. Och som du säger, när möjligheten då dyker upp i Nashville så kanske det på något vänster har varit bra att det har varit så under min säsong, att pressen alltid har varit där. Jag vill kanske tro också att det är kanske en anledning till varför vi lyckades göra så bra ifrån oss på Nashville där. Ja, och racinggudarna, de hånskrattar åt en ibland och de ler från sin bästa sida ibland. Vi kan bara avgränsa det här kanske till 2023. Vad ska man säga om det här året? Började kanske på pappret som ditt värsta någonsin, emotionellt, och slutar, vågar jag väl säga, som det bästa någonsin. Ja, jag håller med dig fullt ut.
Förra vintern, efter vi vann Indy Lights-mästerskapet, det var nog den tyngsta vintern i mitt liv skulle jag vilja säga. Och fram tills egentligen idag har det varit det tyngsta racingåret för mig. Och jag gjorde ett val ganska tidigt när jag insåg att jag inte kommer få köra ett mästerskap i år, att göra allting jag bara kunde att försöka komma tillbaka. För jag insåg att ett år utanför racingen, det kan vara karriärsdödande, som vi har sett många gånger förut, men det behöver inte vara det. Så jag sa till mig själv att jag kommer göra allt i min makt att se till att det inte blir det. Så jag har varit till exempel på varje Indycar-race, förutom två tror jag, i år. Alltid haft med mig hjälmen och stolen och funnits där. Och som sagt, tjata till mig i möten och träffar med teamet och teamcheferna och påminna om att vi vann ett mästerskap förra året och att det finns tillgängligt, om det nu är straight line speed tester eller vad det nu kan vara, bara finnas tillgängligt för dem. Och sen då kom ju möjligheten där i Nashville att göra det racet. Så jag sa som sagt väldigt tidigt till mig själv att jag kommer göra allt i min makt att försöka hålla mig framme och få en chans till och visa vad jag går för i Indycar. Dels för att jag tyckte att vi förtjänade det, men dels även för min egen skull. För jag kände att jag vill kunna gå och lägga mig om nätterna och säga att jag gjorde allting jag kunde. Lyckas vi, då kommer jag vara jättenöjd. Misslyckas jag, då kommer jag ändå veta att jag gjorde allting jag bara kunde. Och mer än så kan man inte göra. Och nu, för första gången någonsin skulle jag vilja säga, så kommer du gå in i en racingsäsong med mycket goda förutsättningar. Teamkamrat till Scott Dixon med flera, Chip Ganassi Racing återigen. Du har gjort tre race i Indycar i år, det innebär att du behåller din rookie-status, viktigt, in i nästa säsong. Du kommer vara på pappret en rookie där, kandidat till Rookie of the Year-titeln också. Förstår att det är tidigt skede och svårt att sätta något konkret mål, men kortfattat bara om du blickar framåt avslutningsvis mot 2024, vad hoppas du få ut av den säsongen? Ja, det får ju se. Som sagt, först och främst ska jag bara få det här att landa och faktiskt finna mig i att jag är en Indycar-förare. Självklart så börjar man ju blicka inför nästa år och redan nu så kommer jag försöka förbereda mig så gott jag bara kan. Jag menar, jag kommer vara här på västkusten och försöka lära mig under de sista racen, se lite hur teamet arbetar och jobbar och sen så tidigt innan vintern så kommer jag försöka förbereda mig så gott jag kan. Om vi pratar målsättningar så jag kommer inte sätta något konkret för mig själv i den mån av jag ska vinna ett race eller jag ska få en pallplats, utan det jag fick lära mig för ett par år sedan, det är att jag ska försöka maximera det paketet vi har, det vill säga både mig själv och den bilen som vi får. Samtidigt så inser jag ju möjligheten att kunna få jobba tillsammans med Scott Dixon och liknande i teamet, och de ingenjörerna som vi har kommer ju vara en otroligt bra första år och inlärningsperiod för mig. Så jag inser att det kommer ju vara ett väldigt, väldigt stort kliv gentemot någonting jag gjort tidigare. Tufft att gå upp mot sådana här teamkamrater också, men det är exakt där jag vill vara, bland de bästa, med de bästa. Dels för att mäta mig, men även för att lära mig så mycket som möjligt. Linus Lundqvist, det är där du hör hemma. Nu är du där. Ett fascinerande 2024 väntar. Stort tack för det här samtalet. Stort lycka till nästa år och vi får väl anledning att höras framöver. Det hoppas jag verkligen. Tack så jättemycket.